Hård. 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 Ägg. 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 Om. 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 Hemsida. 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 Snögubbe. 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 Dyr. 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 Pussel. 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 Bror. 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 Manlig. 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 Dölj. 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 Hård. Hård. Ägg. Ägg. Om. Om. Hemsida. Hemsida. Snögubbe. Snögubbe. Dyr. Dyr. Pussel. Pussel. Bror. Bror. Manlig. Manlig. Dölj. Dölj. Svans. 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 Välja. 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 Cirkel. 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 Hela. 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 Hela.
Sten. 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 Frågesport. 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 Kasta. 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 Blåsigt. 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 Ärliga. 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 Hals. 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 Svans. Svans. Välja. Välja. Cirkel. Cirkel. Hela. Hela. Sten. Sten. Frågesport. Frågesport. Kasta. Kasta. Blåsigt. Blåsigt. Ärliga. Ärliga. Hals. Hals. Nå. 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 Affärsman. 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 Maskin. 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 Farlig. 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 Vanligtvis. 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 Moln. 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 Hink. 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 Fortfarande. Fortfarande. Fortfarande.
Fortfarande. Snäll. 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 Honung. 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 Nå. Nå. Affärsman. Affärsman. Maskin. Maskin. Farlig. Farlig. Vanligtvis. Vanligtvis. Moln. Moln. Hink. Hink. Fortfarande. Fortfarande. Snäll. Snäll. Honung. Honung. Bra. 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 Hälsa. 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 Frånvarande. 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 Viktig. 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 Blå. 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 Trevlig. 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 Annan. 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 Fråga. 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 Här. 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 Förare. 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 Bra. Bra. Hälsa. Hälsa. Frånvarande. Frånvarande.
Viktig. Viktig. Blå. Blå. Trevlig. Trevlig. Annan. Annan. Fråga. Fråga. Här. Här. Förare. Förare. Mor. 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 Känd. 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 Webbplats. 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 Plats. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vänster. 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 Mitten. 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 Kall. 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 Glida. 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 Höra. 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 Mor. Mor. Känd. Känd. Webbplats. Webbplats. Plats. Plats. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vänster. Vänster. Mitten. Mitten. Kall. Kall. Glida. Glida. Höra. Höra. Kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Elektrisk. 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 Färsk. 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 Resa. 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 Håll. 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 Tandläkare. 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 Yoga. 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 Bygga. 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 Lyssna. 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 Kyrka. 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 Kaka. Kaka. Elektrisk. Elektrisk. Färsk. Färsk. Resa. Resa. Håll. Håll. Tandläkare. Tandläkare. Yoga. Yoga. Bygga. Bygga. Lyssna. Lyssna. Kyrka. Kyrka. Billig. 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 Boll. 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 Brand. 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 Här. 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 Här.
Gräv. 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 Klassisk. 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 Semester. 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 Himmel. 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 Hälsosam. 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 Häst. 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 Billig. Billig. Boll. Boll. Brand. Brand. Här. Här. Gräv. Gräv. Klassisk. Klassisk. Semester. Semester. Himmel. Himmel. Hälsosam. Hälsosam. Häst. Häst. Soldat. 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 Uppfinna. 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 Fast. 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 Klass. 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 Ikväll. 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 Tro. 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 Jag själv. Jag själv. Jag själv. Jag själv. Ibland. Ibland. Ibland.
Ibland. Punkt. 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 Majs. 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 Soldat. Soldat. Uppfinna. Uppfinna. Fast. Fast. Klass. Klass. Ikväll. Ikväll. Tro. Tro. Jag själv. Jag själv. Ibland. Ibland. Punkt. Punkt. Majs. Majs. Posta. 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 Rymdfärja. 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 Karaktär. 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 Marschör. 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 Vägg. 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 Konstig. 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 Sax. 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 Längs. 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 Procent. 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 Dikt. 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 Posta. Posta. Rymdfärja. Rymdfärja. Karaktär. Karaktär.
Marschör. Marschör. Vägg. Vägg. Konstig. Konstig. Sax. Sax. Längs. Längs. Procent. Procent. Dikt. Dikt. Blockera. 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 Öra. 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 Ansluta. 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 Född. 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 Plast. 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 Imponera på. Imponera på. Imponera på. Imponera på. Vetenskap. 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 Temperatur. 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 Utländsk. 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 Rolig. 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 Blockera. Blockera. Öra. Öra. Ansluta. Ansluta. Född. Född. Plast. Plast. Imponera på. Imponera på. Vetenskap. Vetenskap. Temperatur. Temperatur. Utländsk. Utländsk. Rolig. Rolig. Semester.
Semester. Semester. Semester. Verklig. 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 Söka. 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 Hål. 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 Klick. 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 Historisk. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Volontär. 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 Mjuk. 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 Fabel. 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 Semester. Semester. Verklig. Verklig. Söka. Söka. Hål. Hål. Klick. Klick. Historisk. Historisk. Reste sig. Reste sig. Volontär. Volontär. Mjuk. Mjuk. Fabel. Fabel. Regnig. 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 Växt. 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 Spara. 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 Kontor. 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 Kontor.
Snabb. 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 Hända. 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 Tänka. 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 Shampoo. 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 Utanför. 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 Advokat. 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 Regnig. Regnig. Växt. Växt. Spara. Spara. Kontor. Kontor. Snabb. Snabb. Hända. Hända. Tänka. Tänka. Shampoo. Shampoo. Utanför. Utanför. Advokat. Advokat. Hamburgare. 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 Lägga. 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 Bi. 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 Namn. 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 Fru. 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 Distrikt. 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 Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Stad. Stad. Stad.
Stad. Jord. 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 Bli. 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 Hamburgare. Hamburgare. Lägga. Lägga. Bi. Bi. Namn. Namn. Fru. Fru. Distrikt. Distrikt. Tappar bort. Tappar bort. Stad. Stad. Jord. Jord. Bli. Bli. Bära. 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 Värma. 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 Tillsammans. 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 Stark. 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 Solig. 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 Rakt. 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 Ben. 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 Ha. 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 Sälja. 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 Faktum. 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 Bära. Bära. Värma. Värma. Tillsammans. Tillsammans.
Stark. Stark. Solig. Solig. Rakt. Rakt. Ben. Ben. Ha. Ha. Sälja. Sälja. Faktum. Faktum. Skynda. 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 Lämna. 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 Förorena. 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 Egen. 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 Trafik. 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 Få. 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 Komma. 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 Dimma. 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 Affär. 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 Skådespelare. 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 Skynda. Skynda. Lämna. Lämna. Förorena. Förorena. Egen. Egen. Trafik. Trafik. Få. Få. Komma. Komma. Dimma. Dimma. Affär. Affär. Skådespelare. Skådespelare. Hålla med.
Hålla med. Hålla med. Hålla med. Bank. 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 Gud. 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 Snögg. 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 Vara. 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 Inbjudan. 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 Låna. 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 Flygplan. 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 Kalender. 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 Dåtid. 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 Hålla med. Hålla med. Bank. Bank. Gud. Gud. Snögg. Snögg. Vara. Vara. Inbjudan. Inbjudan. Låna. Låna. Flygplan. Flygplan. Kalender. Kalender. Dåtid. Dåtid. Insekt. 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 Populär. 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 Måne. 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 Hjärta. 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 Hjärta.
Pengar. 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 Respekt. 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 13. 13. 13. 13. Vild. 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 Soppa. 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 Våldsam. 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 Insekt. Insekt. Populär. Populär. Måne. Måne. Hjärta. Hjärta. Pengar. Pengar. Respekt. Respekt. 13. 13. Vild. Vild. Soppa. Soppa. Våldsam. Våldsam. Tryck. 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 Stor. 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 Löpare. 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 Släppa. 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 Fantastiskt. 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 Post. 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 Medicin. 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 Till. Till. Till.
Till. Solsken. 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 Skaka. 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 Tryck. Tryck. Stor. Stor. Löpare. Löpare. Släppa. Släppa. Fantastiskt. Fantastiskt. Post. Post. Medicin. Medicin. Till. Till. Solsken. Solsken. Skaka. Skaka. Materia. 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 Rymden. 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 Rutt. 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 Behöver. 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 Skal. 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 Feber. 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 Utfodra. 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 Elektronisk. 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 Leksak. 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 Samla. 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 Materia. Materia. Rymden. Rymden. Rutt. Rutt.
Behöver. Behöver. Skal. Skal. Feber. Feber. Utfodra. Utfodra. Elektronisk. Elektronisk. Leksak. Leksak. Samla. Samla. Skada. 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 Aktivitet. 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 Torr. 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 Låta. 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 Ledare. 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 Styrelse. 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 Från. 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 Välkommen. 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 Passera. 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 Exempel. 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 Skada. Skada. Aktivitet. Aktivitet. Torr. Torr. Låta. Låta. Ledare. Ledare. Styrelse. Styrelse. Från. Från. Välkommen. Välkommen. Passera. Passera. Exempel. Exempel. Asien.
Asien. Asien. Asien. Konstnär. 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 Modig. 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 Rök. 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 Hoppa. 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 För. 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 Favorit. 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 PM. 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 Subtrahera. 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 Skicka. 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 Asien. Asien. Konstnär. Konstnär. Modig. Modig. Rök. Rök. Hoppa. Hoppa. För. För. Favorit. Favorit. PM. PM. Subtrahera. Subtrahera. Skicka. Skicka. Natur. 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 Ursäkt. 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 Rik. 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 Duktig. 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 Duktig.
Vård. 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 Hemlighet. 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 Händelse. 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 Flyta. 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 Föreslå. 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 Klubb. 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 Natur. Natur. Ursäkt. Ursäkt. Rik. Rik. Duktig. Duktig. Vård. Vård. Hemlighet. Hemlighet. Händelse. Händelse. Flyta. Flyta. Föreslå. Föreslå. Klubb. Klubb. Testa. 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 Koppla av. Koppla av. Koppla av. Koppla av. Ingenjör. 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 Bibliotek. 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 Pass. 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 Ovan. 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 Runda. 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 Klar. Klar. Klar.
Klar. Sätta. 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 Se. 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 Testa. Testa. Koppla av. Koppla av. Ingenjör. Ingenjör. Bibliotek. Bibliotek. Pass. Pass. Ovan. Ovan. Runda. Runda. Klar. Klar. Sätta. Sätta. Se. Se. Bemästra. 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 Tur. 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 På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? Främre. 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 Djur. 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 Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Snabbt. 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 Alla. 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 Väder. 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 Bemästra. Bemästra. Och. Tur. Tur. På
På vilket sätt? På vilket sätt? Främre. Främre. Djur. Djur. Ett huvud. Ett huvud. Snabbt. Snabbt. Alla. Alla. Väder. Väder. Heja på. Heja på. Heja på. Heja på. Steka. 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 Långsam. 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 Kalkon. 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 Köpcenter. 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 Genom. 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 Ris. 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 Härlig. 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 Morgon. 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 Vinna. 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 Heja på. Heja på. Steka. Steka. Långsam. Långsam. Kalkon. Kalkon. Köpcenter. Köpcenter. Genom. Genom. Ris. Ris. Härlig. Härlig. Morgon. Morgon. Vinna. Vinna. Skillnad.
Skillnad. Skillnad. Skillnad. Fall. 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 Säker. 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 Lilja. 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 Överlevnad. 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 V. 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 Ny. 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 Ljus. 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 Meddelande. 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 Kontrollera. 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 Skillnad. Skillnad. Fall. Fall. Säker. Säker. Lilja. Lilja. Överlevnad. Överlevnad. V. V. Ny. Ny. Ljus. Ljus. Meddelande. Meddelande. Kontrollera. Kontrollera. Kontorist. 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 Tvål. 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 Redan. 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 Något. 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 Något.
I närheten. I närheten. I närheten. I närheten. Rapportera. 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 Hund. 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 Åsikt. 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 Halv. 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 Väg. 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 Kontorist. Kontorist. Tvål. Tvål. Redan. Redan. Något. Något. I närheten. I närheten. Rapportera. Rapportera. Hund. Hund. Åsikt. Åsikt. Halv. Halv. Väg. Väg. Hej. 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 Betala. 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 Fattig. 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 Rinnande. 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 Avfall. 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 Ängel. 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 Bort. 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 Drake. Drake. Drake.
Drake. Programmerare. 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 Natt. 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 Hej. Hej. Betala. Betala. Fattig. Fattig. Rinnande. Rinnande. Avfall. Avfall. Ängel. Ängel. Bort. Bort. Drake. Drake. Programmerare. Programmerare. Natt. Natt. Biljett. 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 Tur. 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 Medan. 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 Sömnig. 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 Spela. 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 Direktör. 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 Betyda. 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 Stolt. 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 Teleskop. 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 Kommunicera. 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 Biljett. Biljett. Tur. Tur. Medan. Medan.
Sömnig. Sömnig. Spela. Spela. Direktör. Direktör. Betyda. Betyda. Stolt. Stolt. Teleskop. Teleskop. Kommunicera. Kommunicera. Viska. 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 Gul. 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 Enkel. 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 Rad. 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 Järnväg. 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 Utan. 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 Servitör. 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 Chock. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Också. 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 Viska. Viska. Gul. Gul. Enkel. Enkel. Rad. Rad. Järnväg. Järnväg. Utan. Utan. Servitör. Servitör. Chock. Chock. Ha kvar. Ha kvar. Också. Också. Misslyckas.
Misslyckas. Misslyckas. Misslyckas. Huvud. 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 Som. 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 Lyda. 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 Uppsättning. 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 Ner. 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 Banan. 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 Införa. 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 Anledning. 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 Framtida. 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 Misslyckas. Misslyckas. Huvud. Huvud. Som. Som. Lyda. Lyda. Uppsättning. Uppsättning. Ner. Ner. Banan. Banan. Införa. Införa. Anledning. Anledning. Framtida. Framtida. Känna. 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 Särskild. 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 Upptäck. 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 Måltid. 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 Måltid.
Återvinna. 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 I. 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 Hjälm. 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 Vit. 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 Reserv. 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 Tandverk. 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 Känna. Känna. Särskild. Särskild. Upptäck. Upptäck. Måltid. Måltid. Återvinna. Återvinna. I. I. Hjälm. Hjälm. Vit. Vit. Reserv. Reserv. Tandverk. Tandverk. Ingen. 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 Snö. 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 Baseball. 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 Kock. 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 Flytta. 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 Miljö. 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 Ö. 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 Rektangel. Rektangel. Rektangel.
Rektangel. Svag. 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 Studie. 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 Ingen. Ingen. Snö. Snö. Baseball. Baseball. Kock. Kock. Flytta. Flytta. Miljö. Miljö. Ö. Ö. Rektangel. Rektangel. Svag. Svag. Studie. Studie. Fröken. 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 Byta. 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 Du. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Tacka. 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 Brun. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Långt. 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 Indisk. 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 Måla. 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 Fröken. Fröken. Byta. Byta. Du. Du.
Därför att. Därför att. Tacka. Tacka. Brun. Brun. Glömma bort. Glömma bort. Långt. Långt. Indisk. Indisk. Måla. Måla. Affisch. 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 Företag. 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 Diagram. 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 Fordon. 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 Ringa. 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 Fånga. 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 Parkera. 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 Tidigt. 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 Mål. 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 Affisch. Affisch. Företag. Företag. Diagram. Diagram. Fordon. Fordon. Ringa. Ringa. Fånga. Fånga. Parkera. Parkera. Tidigt. Tidigt. Mål. Mål. Mörk.
mörk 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 ja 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 huvudstaden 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 ägare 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 bränna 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 flitig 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 under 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 säkerhet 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 hörn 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 sida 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 mörk mörk ja ja huvudstaden huvudstaden ägare ägare bränna bränna flitig flitig under under säkerhet säkerhet hörn hörn sida sida ljud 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 lektion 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 gråta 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 träd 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 träd
Forskare. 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 Verka. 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 Storlek. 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 Målning. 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 Dimmig. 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 Sedan. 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 Ljud. Ljud. Lektion. Lektion. Gråta. Gråta. Träd. Träd. Forskare. Forskare. Verka. Verka. Storlek. Storlek. Målning. Målning. Dimmig. Dimmig. Sedan. Sedan. Marknadsföra. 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 Tuff. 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 Unge. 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 Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Jaga. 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 Examen. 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 B. B. B.
B. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Vykort. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Tuff. Tuff. Unge. Unge. Kom ihåg. Kom ihåg. Ge råd. Ge råd. Jaga. Jaga. Examen. Examen. B. B. Tecknad serie. Tecknad serie. Vykort. Vykort. Byggnad. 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 Cykel. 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 Skratt. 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 Drottning. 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 Ensam. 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 Klänning. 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 Bekämpa. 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 Vän. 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 Frisyr. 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 Dryck. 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 Byggnad. Byggnad. Cykel. Cykel. Skratt. Skratt.
Drottning. Drottning. Ensam. Ensam. Klänning. Klänning. Bekämpa. Bekämpa. Vän. Vän. Frisyr. Frisyr. Dryck. Dryck.